I den här uppgiften så har jag en andra grads kurva och jag har en minimipunkt vid x är lika med 3 och kurvan skär x-axeln då x är lika med minus 1 och när x är lika med a. Och då är frågan, vad är det här a? Och om jag tar och försöker rita ett koordinatsystem, det är ganska svårt att rita det på fri hand så här. Man ska helst använda linjal. Och så sen så ritar jag min kurva här. Så har jag ett nollställe när x är lika med minus 3, eller minus 1, förlåt. Och en minimipunkt när x är lika med 3. Så jag har en minimipunkt, alltså någon kurva som går neråt så här. Och så sen vänder den av och går uppåt igen. Så där. Så där har jag minus 1. Och där har jag a. Och sen så har jag då en minimipunkt här. Och om jag går uppåt och läser av värdet här så är det här x lika med 3 där. Och vad var det som gällde nu för en minimipunkt eller en maximipunkt? Jo, där har jag en symmetrilinje. En andragradsfunktion är symmetrisk kring sin symmetrilinje som alltid går igenom antingen då minimipunkten eller om den är åt andra hållet maximipunkten. Så då är det så att det här avståndet från nollstället och till symmetrilinjen, det är ju då 4. Det är lika stort som avståndet från symmetrilinjen till det andra nollstället. Så här har jag också avståndet 4. Och befinner jag mig då på 3 här och så går jag 4 steg till, så får jag 4 plus 3 är lika med 7. Så svar A är lika med 7.